kanske hittar någon som älskar mig för evigt. Någon som är snygg och luktar gott och som är trevlig. Men vad är det med jag är helt ointresserad? För bara du kan få mitt hjärta att fungera. Tror att jag har glömt att sakna dig, så jag går in och kollar gamla memories. Och det är svårt, men jag ser hellre att jag känner något än att jag bara glömmer bort kvällen vi kysstes på vägen hem. När vi gick och pratade till kvart i fem. Jag går förbi baren, vi får ljusa dagen och tänker för mig själv. Jag kanske hittar någon som älskar mig för evigt. Någon som är snygg och luktar gott och som är trevlig. Men vad gör det med när du mår bra och inte mer.